hittade alla 3. 3? Men han är bara en och inte en chans. Jag hittade 3 guldfiskar. Fiskar? Vem kallar fiskar för svansen? Det är inte han, min buddy. Hej, tyst! Polisen kommer. Gömma dem, vad ska jag göra med dem? Just det, vid toan. Det finns ju vatten i den, vilket innebär att fisken kommer att vara säkra. Jag hoppas att hon misstänker något. Vad är det som händer här? Varför är det vatten på golvet? Varför är det här? Jag ville bara gå på toan. Oj, då måste vi lämna byggnaden omedelbart. Jag hoppas att Jane kan hitta svansen. Jag mår så dåligt över honom. Jag saknar min hund så mycket. Jag hoppas att han mår bra.